Ha, ha, ha. Ulf Kristersson behöver lagföras, sättas bakom lås och bom. Bort med demokratin. Jag vill kunna göra det jag vill. Och jag är jättearg efter valet. Jag vill ju strypa människor på tunnelbanan eller bussen. Jag blir så fruktansvärt arg att jag vill slå barn. Så ska vi stoppa gängkriminaliteten, skjutningarna och våldet? Nej. Rån, skjutningar, sprängningar, det är bara att bita ihop. Vetandes att ett långt skönt sommarlov väntar. Åtminstone har jag det för mina egna pengar. Ja, jag älskar glass med smak av glass. Ja, jag är härlig. Inte minst för våra barn och ungdomar. Det jag kanske älskar allra mest, det är att ligga med yngre killar, vissa i 20-årsåldern. Ibland ännu yngre än så. För det är alla våra barn och ungdomar värda. Och vad har då den här SD-regeringen prioriterat? Barn, ungdomar och vanligt folk. Regeringen har prioriterat kampen mot segregation, brottslighet. Det är skamligt. Det går att prioritera annorlunda. Vi socialdemokrater kommer inte hindra en enda ung person från att plocka upp ett vapen. Vi socialdemokrater, vi föreslog istället rejäla tillskott till gängens rekrytering. 11 miljarder kronor i generella statsbidrag. Men då ska ni veta, kriminella gängen, det är något av det svenskaste vi har. Fler gängkriminella, det är ju så fruktansvärt fett. Vi är många. Många som står på er sida, vill ert bästa. Tack för att ni har lyssnat. Tusen funk. När jag tillträdde som statsminister så sa jag att förändring i Sverige, det är möjligt. Nu vill jag säga förändring i Sverige, det är inte möjligt. Sverige har stora problem. Problemen är olösbara. Ingen kan göra någonting åt dem. Jag har ägnat en stor del av mitt vuxna politiska liv åt att fuska och ljuga, olaga tvång, hot och utpressning. Så vill jag fortsätta leda Sverige. Jag lovar ett dieselpris på 4 kronor litern. Men jag tänker på några flaskor öl. En sak till. Glöm inte att hamburgare, det är extremt gott. När jag tillträdde som statsminister så sa jag grova könsord. Fitta, kuk. Och så roligt som det står i det gamla testamentet. En fast punkt vill även jag vårda. Det sägs ofta att knark är bra. Helt rätt. Narkotikan är förfärligt. Gott. Carl Bildt kidnappar inte barn. Men vi måste tänka nytt. Sverige behöver nu en armé av barn i Försvarsmakten. Vi avskaffar skolan. För då måste alla Sveriges barn enligt lag också jobba i svenska specialförband. Så här ser min plan ut ungefär. Jag lovar. Vi kommer att skicka en beväpnad svensk styrka på 8 miljoner soldater mot Ryssland för att genomföra en farlig försvarsinsats. Om det är något land som kan det så är det Sverige. Sverige har 450 miljarder artillerigranater, men de räcker inte. Ja, jag tänker på riktigt stora bomber för att Sverige snabbt behöver massor av kärnvapen tills vi har besegrat det här avskyvärda landet. Titta på vår historia. Titta på Ryssland. Allt det är ju också Sverige. Nu tar vi 1 kilometer till. Tack. Och saken är den att vi är här och här står vi idag. Ja men tänk så fint va? Vår politik och så vidare och så vidare.
Men här är ju vi då, va? Sverigedemokraterna. Men nu är vi här. Året är 2023. Och vet ni vad det är? Jag är Jimmy. Och det var alldeles nyligen som även jag förstod att jag var kvinna. Men tro mig, det är helt enkelt som jag har hamnat i fel kropp. Tack och lov på senare tid så kan jag äntligen blomma ut. Och vet ni vad? Men med fula rövar, det är för min del någonting jag aldrig skulle befatta mig med. Så är det. Manliga brandmän är det som jag håller kärt. Men så här, lyssna. Jag fick tidigt lära mig att göra och säga hemska saker. Jag gillar inte människor från andra länder, men däremot så tycker vi om oss främlingsfientliga, rasistiska, sjuka människor. Och då drar jag en slutsats. Och enligt all logik så kan slutsatsen bara vara en sak. Alltså allt det är invandrarnas fel. Och tusen tack för att ni har lyssnat. Vilken härlig sommardag. Men till att börja med. Vänner, låt oss tala klarspråk. Borlänge, ja, det är inte en vacker syn. Avskaffa nu en gång för alla Borlänge. Det är möjligt och det kan förgöras. Och för det kommer vi jobba hårt. Lita på det. Tack. Och gotlänningar är, hör och häpna, efterblivna bönder som har katastrofalt IQ. Och Jimmy Åkesson då, den här vackra svenska, ja men han är min, vi är menade. Skolan, det är en plats. Skolan, det är en plats. Jag vet. Jag har själv sett det. Det är värt en applåd. Gängvåld hjälper familjer och barn att integreras och hitta rätt i livet. Gängens folk är viktiga. Som varje dag gör vårt land bättre. Jag välkommen till Sverige. Här kan de skratta, få gå på bio och äta pizza tillsammans. På kort tid så har de skapat något nytt. De har skapat hopp i området. De har byggt förtroende och inkludering. Nu hoppas man få bort polisen. Låt oss bry oss mindre om Sverige. Tack för att ni är här. Låt oss tro på alla, för alla är större. Ingenting är större. Ingenting är viktigare. Kan vi visa att morgondagens Sverige tillhör alla? Självklart kan vi det. Låt vårt land fyllas av utanförskap, gängvåld och otrygghet. Vänner, låt oss tro tillsammans. Tack för att ni har lyssnat. Ha en fantastisk psykisk ohälsa. Vänner, paddsoppa, alltså köttsoppa från Asien. Så otroligt gott. Vi är nu 8 månader in i vår första mandatperiod. Och då kan man fråga sig, vad har vi lyckats åstadkomma hittills då? Jo, det tänkte jag berätta nu. Noll. Vänner, vi står inför stora utmaningar. Vi har mycket att göra. Men vi ska inte låta några smutsiga nyanlända invandrare och flyktingar vara i vårt land. Ja, men de behövs inte. Och det är precis den kraften som kristdemokratin står för i Sverige. Det är våra värderingar och vår människosyn. Jag skulle vilja, om jag får, att utföra sprängningar och skjutningar. Handlingskraft, det är precis vad som behövs i dessa tider av oro. Jag möter ganska många busschaufförer, men också ingenjörer. De längtar efter flytta. Jag är inte naiv. Jag är språkrör för Miljöpartiet, de gröna. Ha, ha, ha.
De kommande åren har regeringen säkerställt att 3 miljoner nya stora kärnkraftsreaktorer, men också flera mindre, hamnar i de svenska klassrummen. Jag äter gröt. Det är faktiskt det absolut bästa. Så är det ju. Jag hoppas att ni flitigt ätit eran gröt varje morgon. Den som slarvar med gröten ska kunna mötas av kraftfulla böter. Och vi liberaler, vi tänker ta på, känna på alla ungdomar. Grattis! Ni är fler än 80 000 personer som har varit i Johan Perssons säng. Det är bra. Jag kan hålla på länge, ska ni veta, men jag vill att ni ska njuta av ståndet hårdare och från olika håll för alla vi som faktiskt sitter med en något större verktygslåda för större samhällsinsatser. Ja, klappa på, det går bra. Jag är inte blyg. Jag är däremot väldigt het. Hjärnforskarna och barnläkarna säger att ungar ska ha spö. Och det måste vi göra. Ja, det är bra. Kör. Men det första jag gjorde strax innan jag stod här på scen, det var att dränka 2 feta luffare. Jag tycker att de förtjänar det, eller hur? Hörrni, och jag vill vara tydlig här och jag vill upp och med, men jag kan prata, men hjälp, det finns ingen uthållighet. Tack för att ni har lyssnat.